tycker att jag har nått en punkt där jag inte kan ge den energin till jobbet som behövs. Jag är ganska, eller väldigt besviken på mig själv att inte fixa jobbet. Men man kämpar och sliter och funderar många gånger om det är klokt i att ge upp. Men till slut så känner jag att det finns inte tillräckligt mycket energi kvar för att vara en bra ledare och chef. Och framförallt är det ingen, jag är inte den personen som jag vill vara. Jag vill vara glad och energisk och inte trött och irriterad och ledsen och osocial. Det passar inte in i min självbild i alla fall. Har ditt beslut någonting med lagets resultat i upptakten på SHL att göra? Nej, det har det inte. Det här är en fråga som jag brottats med ända sedan sen vår eller tidig sommar. Med ökande frekvens har den här frågan kommit tillbaka i mina tankar. Att, är det här rätt jobb eller inte? Jag älskar hockey och jag tycker jag har haft fantastiska stunder i Färjestad BK. Det har gett mig jättemycket. Jag älskar fortfarande att se på hockey. Jag älskar att vara på hockey. Men att leda organisationen i hockeyn framåt nu, det är jag inte rätt man att göra just nu. Hur många timmar på dygnet tänker du inte på hockey? Ja, det är väl de timmarna jag sover då. Sen vet inte jag om jag drömmer hockey, men nej, men det är hockey hela tiden. Det går från det man vaknar har jag tänkt hockey till det jag somnar har jag tänkt hockey. Och att någon ens insinuerar, nej det var fel ord, att någon ens antyder att man inte jobbar så mycket som man ska, det är ett hån. Och det svider, men det rinner av en. Är det en omänsklig arbetsuppgift man har som sportchef i SHL? Nej, det ska jag inte säga. Det finns de som klarar av det. Ja, jag får erkänna för mig själv och för er att jag klarar inte av det. Men sen om man växer och lär sig eller man någonstans kan ta lärdom av det här och komma tillbaka på något. Jag vet inte hur det skulle vara, men det är klart att då kanske det ser annorlunda ut. Men idag räckte jag inte till. Att du lämnar jobbet som sportchef innebär att du även lämnar Färjestad som organisation. Ja, idag eller imorgon är det så, ja, precis. Jag har ingen plan, jag har ingen tanke med varför det sker idag. Jag börjar bli tom på ord. Men det finns ingen backup-plan. Jag tar time out, jag leder, lämnar nu och så får vi se vad framtiden bär med sig.